Start har nog gått. Snabb start från 5 Mosaic Face invändigt. Har vi nummer 1 Magic Tonight och 4 Perikleby. Ett Magic Tonight först in i den första kurvan på utsidan. 5 Mosaic Face. 5 Mosaic Face pressar vidare på 1 Magic Tonight. Bakom följer 2 Pojke Kronos. Ny ledare är nu nummer 5 Mosaic Face. Där bakom följer då 1 Magic Tonight, 2 Pojke Kronos, 4 Perikleby. Första häst i andra spår är nummer 6, Digit Halink längre ner. Första halvvarvet öppnades på en 10,3. 5 Mosaic Face i ledningen, 1 Magic Tonight i ryggen. 2 Pojke Kronos följer som tredje häst. Successivt framåt i andra spår där favoriten nummer 6, Digit Halink. I ryggen på den följer 3 Support Justice. Inmedlet sen, 4 Perikleby. Upputvändet är om 10 Thai Broadway. Inmedlet sen nummer 9, Increased Workload. Lucka till galopperande 8 Lindis Jersey Boy. 5 Mosaic Face i ledningen upp för varvning. Första varvet öppnas på en 14,5. De ska ut på det sista varvet i Kjell P. Dahlströms minne 2014 i ledningen 5 Mosaic Face. Ligger 1 Magic Tonight. På utsidan är nummer 6 Digital Link. Andra ute för 3 Support Justice. Tredje på innerspår sen nummer 2 Pojke Kronos, fjärde 4 Perikleby, andra spår följer sen 10 Pratt, High Broadway och 9 Increased Workload. Ut på den sista bort till omsidan, 5 Mosaic Face höjer tempot är framme, 6 Digital Link följer på utsidan, första 1500 på 13,5. 5 Mosaic Face främst har fångat upp 6 Digital Link på utsidan, bakom 1 Magic Tonight. Som fjärde följer 3 Support Justice. Men där framme har vi 5 Mosaic Face, 6 Digital Link sida vid sida. Där bakom också ett Magic Tonight. In på upploppet sida vid sida, invändet nummer 5. Mosaic Face på utsidan, 6 Digital Link. Det är 6 Digital Link som har kopplat grepp, utmanas nu av 3 Support Justice. 6 Digital Link före 3 Support Justice som närmar sig steg för steg in här mot mål. Inbollen är absolut klar.